Ett. Ja. Öppen vänster 1, 30. Höger 5 minus, 40. Se upp, vänster 3 minus. Som nyper 2 och smalt. Till höger 6. 60. Hårnål höger, sten i inner här. 50. Vänster 5 minus 50, höger 5, som nyper 2 minus i VSK, nyper 2 minus i VSK, 50. Vänster 4 över krön, 30. Höger 4 plus, 50. Krön, vänster 3 minus, till höger 6 över krön, 80. Höger 3 plus över krön, till vänster 4 minus över krön, 40. Höger 3 till vänster 2 plus, sten i inner, 60. Sten i inner här, 60. Krön, höger 5 minus, vänster 3 plus, höger 4 plus, sten i inner, till vänster 5, till höger 6, 120. Vänster 6 öppnar över luft, 100. Vänster 6 över krön, kort höger 5 minus, till vänster 4 plus. 60, höger 4 öppnar och nyper trångt i VSK, nyper trångt här, 50. Höger 5 minus till vänster 5, 180. Höger 2 i VSK, höger 2 här, 50. Krön 40, höger 6 förbi VSK, 50, höger 1 i VSK, höger 1 i VSK här, 30. Höger 5 minus 40, vänster 4 plus 40, höger 4, 50, vänster 4, se upp, öppen vänster 1 i VSK, trångt, öppen vänster 1, se upp, 60, öppen hörnål höger här, öppen hörnål höger, 60, vänster 1 i VSK och trångt här, 80, vänster 1, 200. Håll mitt i VSK till krön. Höger 1 i VSK, 250 här nu. Höger. 250, höger 1. Höger 1 här. 150. Höger 4 minus över krön. 300. Vänster 4 minus som nyper, 40. Vänster 4 minus nyper, 40. Höger 4 plus halv lång kommer här, 150. Nyper något på slutet. Vänster 6, 100. Höger 4 plus, se upp till vänster 4 som nyper 1 i VSK. Vänster 1 kommer att nypa, 150, bra, höger 3 plus, halv lång, nyper något här, 150, lång, krön, 250, vänster 6 över krön, 80, mål, 300, stopp. Ja, bra.